Välkommen till den lättsamma podden Let Me Know om den amerikanska rockgruppen Kiss med Marco och Bernt. Nu kör vi! Så välkomna allihopa. Idag så är det faktiskt så att det är sista avsnittet innan vi får på semester och det kommer såna här vandaler och tar över vår podd i shorts och sitter på stranden och pratar och har sig och sånt här. Är det vandaler? Ja, man vet inte. De dricker Pina Colada hela dagarna och Cuba Libre och allt möjligt och gin tonikar och bara frossar i det. Och sen kommer några viktiga valda ord där. Och det är ju våra kära Reuterdahl. Ja. Magnus Reuterdahl. Titta, nu hamnar den här sjukdomen igen att jag kan folks efternamn. Jag får släppa det där militäriska. Att jag kan folks Reuterdahl. Jag tittade, det var Roger Nilsson. Det var det enda namnet du kom ihåg, så var det hans efternamn. Det kom inte några andra namn. Jo då, Johan Wallin och sen, vad hette han? Daniel Friberg. Ja. Var det rätt? Frenberg. David Frenberg. Nu ska vi se, nu kopplar vi ihop. David Frenberg är medlem. Men du gör alltid reklam för det där. Ja. Lugna ner dig med det. Han är reggae-tjofräs och han är Paul Stanley-tjofräs. Han är där och sen har han massvis med konstiga band däremellan och så sitter han och hörvlar i en studio och skapar musik åt andra. Och han är en sån där jävla kreativ person. Nej, för idag har vi tänkt så att vi ska tillägna den här podden till evenemang som äger rum, för att många går och säger det händer ingenting. Och vi vet att det händer ju hur mycket som helst om man har lite känsla så här, och lyssnar lite vad andra säger, vågar lite, har lite guts och sånt här. Och, så att man kan ju uppleva nära upplevelser eller långt borta. Så det finns ju upplevelser som passar plånboken var man än är i Sverige egentligen. Alltså alla de här skulle ju till exempel kunna komma till Nynäshamns Folkets hus en kväll och så träffas vi där allihopa och pratar. Alltså du vill ha Gina och Paul på besök där så här. Hej Bernt, säger de och så vinkar. Thank you for the invasion. Om jag har tur så får jag med dem på storbildsskärm. Men det är ju nästan har dem på riktigt. Och så sitter vi där i puben i Nynäshamns Folkets hus och så pratar vi gamla Kiss-minnen. Och sen har det kommit kanske 500-600 Kiss-fantaster från hela Sverige. Jag kan nog ta med dig som special guest också. Marco Rovinen kommer. Alltså, du kan tänka dig ta med mig som special. Du kan tänka det. Okej, det där ska vi komma ihåg när jag får inbjudningar. Då kan jag säga, jag kan tänka mig ta med dig Bernt. Jag som har tagit med dig på så många evenemang. Nu stryker vi dig från listan. Så, punkt slut. Men det är inte jag som arrangerar här i Nynäshamn, utan det är ju ägarna till Folkets hus. Ja, jag slutar gråt här nu. Och så är jag ju boendes i Nynäshamn också. Kan du tänka dig att komma bo i Nynäshamn, Marco? Nej. Jag har förstått att det är väldigt svåra kommunikationer dit. Det är svårt att komma hem, det är svårt att komma därifrån. Ja, men är du här? En gång i Nynäshamn så lämnar du aldrig Nynäshamn. Nej, precis. Du har helt fattat det här. Nej tack. Så att det är ingenting så att jag behöver lämna lite då och då. Så. Men ska vi börja här då? Så du ska ju ha kollat upp lite vad det fanns och du hittade ju jättemycket Kiss-relaterade evenemang. Jag gjorde ju det. Hur många som helst, så att det är ju läskigt mycket. Ja. Så att de här som säger att det inte händer någonting, bu till er. Ni är dåliga som inte kan kolla upp saker och är engagerade och sånt här.
Men det kanske är så att det är bara en enda sak som händer och det är ju den här stormen i Vegas som alla säger att de inte har råd att åka på. Kan det vara det som spökar? Ja, men stormen i Vegas har blåst förbi. Nu är det en båt som står där efter att stormen hade varit där, så bytte de namn på allting till Kiss Cruise igen. Varför? Jag förstår inte. Det är det här klassiska. Du kan inte byta ett namn så fort på någonting. Så hade de marknadsfört det rätt från början så hade de aldrig behövt byta namn överhuvudtaget. Men vi kommer till den där stormen sen då. Ja, vi tar den. Vi tar orkanens öga på slutet där. Ja. Men var ska vi börja någonstans då? Ska du gå i kalenderordning eller hur? Nej, men jag tycker det. För nu har väl alla hunnit ta fram sina papperskalendrar. För det är väl bara gamla människor som tittar på det här i alla fall och de har papperskalendrar. Har du papperskalender, Marco? Nej. Okay. Jag har i butiken en väggkalender där vi ringar in skattedagen. Det är ju dumt att missa det. Ja, när skatten ska in så att de inte blir sura. Ja. Nej, men jag skulle säga så här att jag har dragit ett streck i sanden vid den 1 augusti för att det är relevant. Den 2 augusti då borde du åka till Falkenberg. Oj! Och då så får vi träffa Dressed to Thrill. You wanted the best and you got it. The hottest band in the land, Dressed to Thrill. Wanna rock and roll all night, party every day. Wanna rock and roll all night, party every day. Wanna rock and roll all night, party every day. Wanna rock and roll all night, party every day. Och det är ju enligt mig det fetaste utav de coverbanden som finns. Då ska du förstås säga till mig så här, ja men Dressed to Kiss då?
Ja, de har jag inte sett, så jag kan inte uttala mig om dem. Men Dress to Thrill har jag sett. det vet jag att du fick lite hybris när du var inne i logen där. Och du hade smort in dig och alltihop och var förberedd för en riktig ankor där. Men de sa att nu är det bra, Bernt, nu får du gå ut. Gå härifrån. Nu räcker det, Bernt. Det vart ju så. Men de uppträdde på någonting som heter Pine Brewing Company. Okej, det är något ölbryggeri. Det är alltså tallbryggerifirman. Okej. Ni som bor i Falkenberg, ni vet nog vad det här är. Och sen då när Dress to Thrill även är liksom på... Det är nu de får hybris. Den 8 augusti i Göteborg så kommer de till någonting som heter Götaplatsen. Oj, och där är det ju stort. Mm. Sen är det som så här, om jag ska vara helt ärlig så är de ju inte ensamma, utan det är några till band som är inte nästan Kiss, utan de är nästan andra band. Oj, okej. Jag har inte engagerat mig så mycket i vilka nästan andra band. Jaha, det är så här massvis med olika coverband som är där då? Ja. Ja, vad spännande. Men det struntar vi. Sen så är det som så här att augusti tar ju inte slut. Nej. För att vi har ett specialuppdrag den 28 augusti i Stockholm, då vi och kanske många andra kommer. Det är någonting som heter Kollektivet Livet, bar och scen, mycket att säga. Ja, där kommer Slussen där, ja. Ja, där kommer det enligt välunderrättade källor ett succéband och uppträder. Alltså ett succéband som aldrig någonsin har uppträtt i Sverige, trots att de har funnits i 30 år. Vad säger du, Marco? Är inte det här hype? Så har de funnits i 30 år de där? Ja. Jaha, nu tänkte jag dra ett dumt skämt, men den... Nej, det är fy skäms, Marco. Den kastar vi. Okej. Vi är alla samma sorter. Ja. Jo, det är ett gäng som kallar sig för Minikiss som kommer. Och då kan man ju undra, ska det vara något att se? Ja, tydligen ska det vara någonting att se. De har fått en promotor som har plockat hit Minikiss för 3 konserter i Sverige. Okay. Oj. Bara det här är tydligen det fetaste. De sjunger själva. De spelar själva. Ja. My name's Arturo Knight. I'm the manager and owner of Mini Kiss. I'm really proud to be playing Mini Paul Stanley. I joined the band in 2015. And then in 2023, I bought the rights to Mini Kiss. After 50 years of hits, the rock band Kiss is retiring. As an approved Kiss cover band, we hope to make them proud. My name is Leif Manson and I play Ace Frehley. I'm one of the oldest members at this point. He's an OG member. He was in Paul Blart Mock-Up 2. It's been growing a lot more since our new manager has taken over. Things have really gone way more crazy than they were before. Sky's the limit with Mini Kiss. The littlest, biggest band in the world. Mini Kiss. All right, baby, Kiss. You were made for loving me. Back to town for the first time in a decade. Here to talk more is the band Mini Kiss. All right. We are officially the shortest band in the world by a Guinness World Record. One of the most memorable shows that we've done was opening for Snoop Dogg at David Dobrik's house party in Los Angeles. Everyone tried barraging him for a picture, and no one got to take a picture in that entire place. Snoop walks up to us and he's like, I F with you guys, let's take a picture. We're the celebrity to the celebrities. You wanted the best, you got the best. Mini Kiss, the hottest residency in Sin City. Tonight, we're headed to our first residency show at The Space. Hey, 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 whoa! I used to not like the song, but now that I found my own band, it has a meaning to it. Kiss has always been my favorite band. To carry on his legacy, I feel personally honored to be able to do that. Oh, amazing. I'm in my makeup, so now I'm Mini Paul. 10 minutes to showtime, and Mini Gene loses his pants. I swear I packed it. We got it. We got something. I'm the vet, bro. Here we go. Let's rock and roll. You wanted the best. You got the best. The hottest little band in the world.
The blood is my absolute favorite thing to do on stage. This is the last time we're using the mini piano. We are the one and only Mini Kiss. Now the show's over. We're doing our meet and greet and we're saying our goodbyes to our friends and family. My mom was there to see the whole show. Just being able to perform and saying, this is what I do, that meant a lot to me. People's reactions to when I'm in makeup and costume and everything is just night and day. You feel very much more respect. I have not felt this happy in a long time since joining the band. It makes me want to do not only more adventures, but also more accomplishments. And showing me that I can do the impossible. So far, this year's tour has been epic. We're Mini Kiss. We're supposed to be little. I love you, bro. This ride has been amazing. Let's go make rock and roll history. Utan det här bandet bildades 95 utav ett gäng från i New York som tyckte att det var en schysst grej att dra igång ytterligare ett Kiss-coverband, fast med en liten twist. Hepp. Ja, vad är twisten då? Jag sa just det. Det är att de är småväxta. Nej, det sa jag inte. Det sa jag inte. Men de är det. De är småväxta. Ja, okej då. Så här är det. De har... Du vill inte ta det ordet i munnen, men småväxt är ett bättre ord i alla fall. Om de är lite korta. Om man tittar i Guinness Book of Records så har de ett rekord som i princip går ut på att de är det kortaste bandet i världshistorien. Ja. Så. De är det kortaste bandet i världshistorien. Hur vet de det? Har de åkt runt hela världen och tittat på alla? Nej, men Guinness Book of Records, de har koll. Alltså, de har kollat. Åker de runt hela världen och tittar vilka som är kortaste bandet? Vilka är det längsta bandet då? Jag har inte tittat i Guinness Book of Records sedan jag var... Det måste ju nästan vara Kiss som är det längsta med sina platådojor och alltihopa. Medellängden måste vara rätt så hög. Då har jag tips. Om man byter ut Gene Simmons mot hans son så blir de ännu längre. För han är ju... Ja, men det är ju inte aktuellt. Det där är bara drömmar som du har där hela tiden. Men Mini Kiss ska uppträda då och de spelar på riktigt. Och det blir en show och sånt här. Så att nu går vi ut med den här att i slutet av det här programmet så kommer vi ha en tävling om Mini Kiss. Det är... Kan man vinna Mini Kiss då? Nej, man kan inte vinna Mini Kiss. Men vi får se vad vi kan ordna till någonting mer kanske. Men man kommer vinna biljetter till Mini Kiss. Vi har blivit förfrågade om biljetter. Och då blir det 1+1 2 gånger. Så att det är en som vinner biljetter så får han ta med sig, eller hon får ta med sig någon. Och så vinner man en gång till. Inte samma person, för det ska vara olika personer. Och så vinner man en gång till. Och vi tar frågan på slutet så att man får hänga med här. Och svaret finns i podden. Ja, och I sen så avsnittet finns svaret. Och vi kommer inte lägga ut den på någon sida, frågan. Men man ska kunna svara rätt på frågan. Skicka det som ett meddelande till... Ni kan skicka det till... Antingen direkt till... På Facebook-sidan som finns. Den som man heter... lämnar öppet verkligen. Inte bättre till lite... som meddelande. Så ska man skicka svaret och man ska kunna motivera varför man ska vinna. Och man ska gå in och likea kollektivet på Facebook. Man ska gå in och likea oss på Facebook, alltså vår sida på Facebook. Och man ska klicka i att man gillar det här avsnittet. Och vi kommer granska det väldigt, väldigt noga om det är avgörande. Så att vi har ju väldigt mycket tid på oss. Ja, Bernt har mycket tid på sig. Han jobbar så lite så att han har mycket tid på sig. 2 biljetter var båda har en medgubbe med sig eller medkvinna eller vad man vill. Vad du säger det är att det är 2 duos som får gå. Ja, 2 duos.
Och vad det är för någon som går på konsert, om det är en höna eller en människa eller vad som helst, det spelar ingen roll för att det är ändå kortväxta vi ska titta på. Nej, det var inte så jag blev. Man ska gå dit och titta på det. Det ska man göra. Nu eftersom du börjar bli väldigt, väldigt noga, Marco, så är det noga att säga att det är en 18-årsgräns också. Jag såg det på konserten, det visste inte jag. Jaha, och 18-årsgräns. Man får inte ha med sig någon yngre om man är med föräldrars... Är det en... Visst är det svårt att låta bli? Visst är det? Är det en hård gräns där? 18 år. Du får fråga någon annan, jag är inte arrangör, jag kan bara läsa jag vet inte, men det är 18-årsgräns och då tror inte jag, för att de säljer nog alkohol på stället där då. Så att det är lite priser i toppen, men vad är förutom unikt med bandet då? Att de spelar och sånt här? Ja, de är från USA, de är från New York. Okej. Det är ju unikt, det är ett New York-baserat band, okej. Och sen har de ju varit på en reklamfilm med Kiss också här för mig. Ja, det stämmer. Ska vi berätta om den? Ja, du kan berätta om det finns något att berätta om den. Nej, men jag tycker den är ganska fantastisk eftersom det är då första gången som man på riktigt får se det här bandets små resurser. Och med tanke på att det är en reklamfilm för en dryck så vissa tycker det är konstig. Vad är det för dryck de gör reklam för där då? Ja, det är röd dryck. Jag ser den där Dr. Pepper eller som har en liten kyss i sig. En liten kyss. Jag tycker det är roligt. Är den här kiss? Ja, with a little kiss. Ja, men det ska vara en little kiss. Ja, men Gene Simmons säger kiss. Ja, men sonen vet ju bättre. Ja. This is Dr. Love! And this is Dr. Pepper Cherry. It's amazingly smooth because it's got a little kiss of cherry flavor. This isn't gonna work. Oh, it's gonna work. A little kiss of cherry. Call me Dr. Love. You can't beat a little kiss. Trust me, I'm a doctor. Ja, nej, men så att det är viktigt att veta att det är... De var med i den reklamserien, okej, där ser man. Jaha. Sen för de som är riktiga katalogrivare, eller vad det nu heter. Men är det någonting unikt annars då, förutom, jag pratade lite med han på kollektivet, arrangören där så här, hur kommer vi kunna se de här småväxta, för att då står vi svenskar framför scen så blir det ju väldigt svårt att se någonting om man hamnar lite längre bak. Man kommer ju höra att det är en häftig show. Men kommer man se, men då sa han att det står på deras rider att scenen måste vara lite högre. Jag pratade med min vän som heter Ai. Ifall Ai visste någonting mer om riden. Och Ai sa att den inte var offentliggjord, så att jag kunde inte ta reda på nu har vi fått reda på det, att det ska stå på den, att, så att man behöver inte vara orolig att man inte kommer se bandet. Så att det blir ju väldigt häftigt att kunna se, så att de kommer ju bli, de blir ju inte småväxta längre, då blir de normalväxta då när de kommer upp i höjd där. Och så kanske trumpodiet åker ännu högre upp sen. Och det är ju inte så här jättehögt i tak i kollektivet. Nej. Så att det blir intressant att se var trummisen hamnar någonstans. Du och jag har ju varit och tittat på ett fantastiskt hårdrockband för, det är väl ett år sedan nu. Och, ja, det är någonting sånt, ja. Du vill ju inte gå längst fram och trängas för att kunna se. Och det var man ju tvungen, för att då var scenen väldigt låg. Man var inte tvungen, Bernt, man såg jättebra. Det var väl bara att du ville stå långt fram för att se på unga flickor i brottardräkter och var alldeles exalterad i det också. Så att det var ett bra så band. Vi ska inte titta på dräkterna nu, så att det är som Kiss, att musiken är väldigt bra. Så att dräkterna är inte alltid, det är bara det att det är som Gene Simmons säger, det piffar upp konserten. Som deras dräkter, den piffar upp konserten, om man säger så. Så att konserten blir ännu bättre, så att ögat får någonting också. Nej, så att vi kommer ju åka dit, och vi har redan frågat om vi fick spela in en Pulsen där. Och det var inga problem att ha en excentrisk band som går runt och ställer obekväma frågor till personer. Så att
ser ni Bernt, kom fram och prata gärna med honom. Var inte rädd, han är snäll. Han ställer inga obekväma frågor om... Inte jag inte. Det har aldrig hänt. Antingen så springer ni iväg så fort som ni bara kan, eller så står ni kvar. Och står ni kvar, så att det blir den pulsen från den grejen i alla fall. Och den är ju bra som uppvärmning för det som komma skall sen senare också. Den 30 augusti i Karlstad. Ja, vad är det då för något då? Ja, då kan du gå vidare i kalendern där. Ja, då kommer ett fantastiskt gäng till Karlstad och spelar. Och de spelar också på riktigt. De är lite... De kommer söderifrån och heter Dress to Thrill. Ja, det är dina favoriter igen. Ja. Okej. Absolut. Men de är bra. De är bra. Vi såg ju dem på... Var det på Kungsträdgården där också när vi såg när det inte var någon åldersgräns. För första gången såg vi dem på Pub Angkor. Jag har sett dem innan en gång också. Men på Pub Angkor, då var du med och du var ju alldeles salig och blödig och tyckte att det här var så himla bra. Och jag var ju till och med tvungen att gå hem innan det var slut. Så illa var det. Om man säger så här, Gene kanske inte är lik Gene och Paul är inte lik Paul och sånt här, men de är otroligt duktiga musiker och de har fått till showen, de gör showen enligt det gamla sättet. Det ska ryka från gitarrer, det ska dreglas. Peter Criss kommer fram till scenkanten, sjunger bett. Paul Stanley gör sexiga rörelser med höfterna och ett litet höftjuck lite då och då, och det gör Gene också. Så att allt det där finns och otroligt duktiga musikaliskt och är väldigt duktiga att få med publiken. Och det såg vi i Kungsträdgården där när vi var där, och det som var fascinerande där, det var att det var en väldigt ung publik också. Som skrek till låtar som de egentligen inte borde kunna. Men de kunde det där, så att då vart vi gamla farbröder lite stolta och tyckte det finns hopp för det här fortfarande. Så att de kanske är där på, vad var de nu då? De var på Stora torg. Vad är det för Stora torg? Var var det någonstans? De har bara ett stort torg i Karlstad. Det är därför det heter Stora torget. Okej, Karlstad. Men det är en sån här glad stad. Karlstad är en sån här glad stad. Jo, och det är ett stort jävla torg. Jag har varit i Karlstad, en gång var jag där 2 gånger till och med. Oj! Så det finns mycket att berätta, men då måste vi ju öppna upp den politiska dörren. Nej, den ska vi inte öppna. Jag har mycket bilder att visa därifrån. Nej, inte det. Inga så här politiska. Nästa evenemang då? Ja, då är det någon som har slutat att ta semester. Och det är en farbror som heter Alex Bergdahl. Så han är ute på turné nu igen och far lite här. Men han är lite rolig, Alex. Det här kommer jag ju få äta upp. Men vi tycker om varandra. Nej, men han är inte så snabb på att ge sig på turné, utan han tar såna här en i taget för att det ska bli extra bra. Så extra förberett och extra spännande och extra mysigt och extra personligt. Så att var han inte på turné med förra Alive-föreställningen? Då gjorde han ju en turné och han sa att det tog rätt så bra på krafterna. För att han är ju, de som har lyssnat på det här senaste, när vi går igenom Peter Criss karriär med Alex, så tar ju Alex upp det där faktiskt, att det dränerar honom väldigt mycket när han står på scen, för att han ger ju allt och han är en känslomänniska, och är man då laddad så känner man sig dränerad efter en föreställning, och då kanske många tycker man är divig, han bara försvinner. Nej, men det är inte så självklart att det är bara divig. Det är också att man behöver landa och komma tillbaka. Så att så det ska man tänka på. Ja. Och då är det så pass fiffilurigt att den här grejen som man har jag har inte sagt det nu, i Borlänge. Borlänge där, okej. Ja, och ett ställe som heter Galaxen. Det låter spännande. Ja, och då har han sagt att det här ska vara en slags generalrepetition inför den stora dagen, som är dagen efter, i Trollhättan, Rock City! Så han åker upp till Borlänge och sen ska han åka ner till Trollhättan där. Ja. Men i Trollhättan så ska det bli extremt stort. Då är det ju en jättesal.
som vi kommer sitta med, en jätteduk. Och vet du vad, Marco? Min kompis Ai, alltså. Jag frågade Ai, händer det något spännande när det gäller Kiss? Och då lät Ai precis ungefär som många av våra Kiss-kamrater i Sverige. Nej, det händer ingenting. Och då sa jag är du verkligen jättesäker på det? Har du tittat djupt i ditt digitala inre? Och då erkände ju Ai att Trollhättan Rock City, det var fantastiskt. Det var spektakulärt. Och ska man välja ett enda event, då skulle man åka dit. Ja, det ska man göra tycker jag. Och då slår det med en sak. Vi har Trollhättan Rock City. Sen har vi Kiss Storms Vegas. Det ena kostar med pengar. Det andra kostar lite pengar. Men vad är för någonting? Det är med pengar. Är det så det låter när det blir tomt i plånboken? Ja, det är liksom vakuumet som du hör. Och så jämför du det med dem, jag tror det är 250 spänn det kostar att besöka Trollhättan Rock City. 250. Och sen får du ju lägga på om du kommer längre ifrån, då blir det hotellkostnad och resekostnad och sånt där. Men poängen var, det som jag är ute efter, för 250 spänn så får du träffa alla dina svenska Kiss-kompisar. Och troligen några internationella också. Om du skulle åka till Vegas, skillnaden är fortfarande 250 spänn där eller där. Och det är inte säkert att du får träffa samma kompisar där. Det är nog olika kompisar. Ja, men du får träffa kompisar där också. Ja, absolut. Och vad har vi mer? Du har intressanta föredrag. Det har du både i Vegas och i Trollhättan. Du har försäljning av grejer. Det står ingenting om att de har i... I Vegas är det Kiss-merch som säljs då. Inte privata samlingar som säljs. Nej, och det kan vara otroligt spännande. Det är i Trollhättan, och i Trollhättan har du ju då faktiskt några riktigt stora säljare som kommer vara där. Och vad jag har hört så är det ju... Jag har 2 i huvudet. Får se om du har också 2. Vad heter han? Alexander Johansson? Jajamän. Han ska riva lite i sin Walt och ta bort lite dubbletter och sånt här och sånt som han inte tycker är värt att ha i sin samling, men det finns ett värde, men det passar inte in i hans samling riktigt. Då. Men det kommer passa in i någon annan samling. Någon annan, så att det är inga dåliga grejer han säljer. Så att han har varit i Volten och kollat lite. Sen har du Niklas Olsson, han kommer också sälja. Och Johan Kihlberg ska ner från Stockholm och ta med de här lådorna som han pratade om när vi var på Kiss, på Johan Kihlberg Exposed. Så var det ju lådor, så att det är kanske lådorna som hamnar där nere med lite spökiga grejer och sånt här. Och kanske man kan hitta de här videobanden som skulle åka med till salu. Som en annan har gjort omslag till klassiska grejer. Köper ett sånt, visst jag kan signera det om man behöver det. Så att det är inga problem. Och det kostar ingenting att få det, en bootleg videoomslag signerad. Men Marco, det var ett bra sätt att kunna dra in lite pengar. 800 spänn för en autograf. Nej, det behövs inte. Man bjuder på det. Det heter ju Parasite och då är man parasit på det sättet. Men jag tar inte pengar för det. Så att sen är det väl massvis med andra säljare som också kommer dit säkert och visar. Och jag vet att Johnny kommer vara där också med sina t-shirtar och grejer. De säljer för närvarande en jättesnygg event-t-shirt som man ska förboka. Och så får man den på mässan där borta då, eller på expot då. Så får man den där. Jättefin t-shirt som står att jag var där. Och alltihop. En riktigt klassisk med Alive och mycket eld på framsidan så här och grejer. Och sen en snygg cirkel att jag var där och upplevde Alive 50 år. Så att det är snyggt. Så att, och sen är det ju olika band som kommer spela där. Det är ju Hendrix vänner som drog ihop ett band och de ska ju spela hela Alive-skivan. Och då är det inte det att de ska uppträda med dräkter eller något sånt där. Det ska bli musikalisk upplevelse. Man är med och det kan bli allsång till olika grejer och vi får uppleva en maxad show. Sen har vi ju Jimmy Rudolfsson. Vad heter hon?
Sofia eller Sofie? Vad heter hon? Sofia heter Sofie. hon. Sofie. Heter hon Sofie? Ja, det är en soffa. Ja, det är en soffa. Ja, vet vi har vi gjort det. Och de ska uppträda och de hade ju special guest stod det där. Ja, special guest. Är det de som är special guest eller är det... Nej, de drar upp personer som de har med sig i någon resväska som de blåser upp och tar fram och så sätter de på scen. Här är special guest. Och det kan ju vara allt från Bob Dylan eller Paul McCartney som dyker upp, för de har ju sådana connections såna här. Eller Bruce Springsteen som de är fast i, så att man vet ju aldrig vem de drar upp, så att det kan ju vara häftigt om Brusan är där helt plötsligt och börjar sjunga Born in Trollhättan där. Så att och i Trollhättan får du inte glömma där att där kommer jag tror att det är debut. Nej, han har faktiskt haft en föreläsning i Kruthuset, kom jag på Kissing Time. Där var han på scen, och jag tror att han hade debut där. Han var uppe på scen i alla fall och ställde frågor till mig framför också. Och det var Destroyer när vi gjorde den och lite annat och sånt där. Men jag har för mig att han själv hade ett föredrag också om någonting där. Men det är Ronny Lundell som kommer prata om de viktiga, väldigt viktiga första tiden. Och han har ju fått connection som jag tror inte riktigt många förstår vad det är för connection har kommit. Han har ju nuddat the holy grail, om man säger så. Så att det här är ju personer som var med Kiss första steg alltså. Som innan Bill Coyne. Och det här är ju så grymt på alla sätt och vis, så att man ska nog uppleva, vill man veta vad det är för något, så finns det ju en podd, det är 2 poddar egentligen med Ronny Lundell om det här, och det finns en Destroyer-artikel, så att det här blir poddarna och Destroyer-artiklarna med ny information. Så kommer han göra det en visuell berättelse säkert för oss, och han är en duktig berättare, väldigt duktig, och hör man på podden så är han otroligt duktig och kunnig. Han är väldigt noga med fakta och datum och sånt där. Det är typiskt Ronny. Det är typiskt Ronny att det ska inte vara någon dravel. Korrekt ska vara korrekt. Har inte det hänt någon gång att han har hört av sig och sagt ni har fel? Ja, han är inte en sån här som älskar what if, om man säger så. Nej, så att det här har hänt och det har hänt, och det behöver man inte hitta på några what if. Så att han är väldigt intressant vän, så att det ska bli väldigt roligt att se honom. Men sen får vi ju inte glömma den stora grejen. Den riktigt stora grejen. Nej, det är först Alex som kommer ha Alive-föredraget med extra godis, vad jag förstod på honom. Så att det kommer bli riktigt häftigt. Men sen har du den här riktigt stora grejen. Där de var tvungna att ta bort den här personen från stora scen. Att de sa nej, stora scen räcker inte för honom. Han måste vara mer aktiv och få mer kontakt med publiken. Och det är Bernt Månsson som ska leda tävlingarna där uppe. En stor Kiss-quiz ska han leda. Det låter märkligt. Vem har lovat det? Ja, det har du lovat, för du bönade och bad på dina bara knä. Vad får jag göra då? Och då sa de så här, ja, du får göra det här. Och då var han glad, Bernt. Så att han kommer gå med guldkrona. Och sen får vi inte glömma det vi lovade här på vårt jubileumspodd. Jag har inte lovat någonting överhuvudtaget till någon om någonting. Tvärflöjten ska spelas till Chi, och du ska stå där och folk ska få se när du spelar tvärflöjten. Det lär inte hända. Det lär hända, Bernt. Vänta ska vi se. Jag hittar någonting bra och värmande som sätter sig lite sprätt i kroppen på det. Som blir lite mjuk och fin i lederna. Så kommer det komma med en tvärflöjt sen. Och låt mig säga så här. Det är skillnad på tvärflöjt och blockflöjt. Jag vill bara säga det. Så att... Ja, kommer man med en blockflöjt så går det lika bra det också. Alla som har med sig en tvärflöjt eller en blockflöjt, så kommer Bernt blåsa i den. Alltså bara i tvärflöjt och blockflöjt. Han blåser inte på någonting annat, så att det inte kommer med någonting. Bara det. Så det går inte att komma fram med någonting annat. Bara det. Och så spelar vi då samtidigt Wicked Lesters låt.
ett tvärflöjte. Men är det inte som så att det där måste bli någon slags välgörenhet om jag ska tuta deras horn? Det blir 400 spänn till podden, är det inte det? Ja, vi kan hitta på en symbolisk subba. Den ska inte vara för hög så att avskräcker folk från att vilja se dig, Bernt. Försök inte hitta på något avskräckande här så du ska slippa det här. Jag tycker det ska räcka med 25 kronor eller någonting i en swish. Och sen står Bernt där och då skulle det vara roligt om det kommer någon så här som älskar dig, Nils Bräcke eller Marcus, han som är spritsamlande, och har en så här 200 kronor och säger tack, 8 föreställningar, tack. Det skulle vara roligt. Och jag kommer filma alla då också. Varenda gång det kommer något sånt där så filmar vi det där. Bernt bjuder på sig själv. Det är alltid trevligt att du bjuder på dig själv, Bernt. Det här blir inget bra. Tänk dig, du kanske blir jätteattraktiv på singelmarknaden sen. Ja! Det här är tvärflöjtsmannen. Det är Bernt Månsson som tutar i allas flöjtar. Jo, det hade varit fint det. Det kan ju bli jättestor snackis på alla Tinder och alla ställen du är på där. Så att det kan bli riktigt trevligt. Men Trollhättan ser vi fram emot. Men vi kommer ju vara där en dag tidigare. Och har vi fått ihop det nu, spikat och klart med han som vi ska besöka med jättesamlingen? Ja, enligt honom så har vi fått det spikat. Vi kan inte berätta vem det är ännu. Nej, det berättar vi inte. Det blir jättetrevligt att åka och titta på det. Och, så att vi kommer vara där nere på redan från fredagen och åka hem först på söndag. Det blir mycket Trollhättan det där. Ja. Och sen såg jag på Trollhättan Rock Citys hemsida att de har gjort en bra deal med ett hotell där som endast är 50 meter från evenemanget, och där kommer du och jag bo, för att jag tänkte att det är bäst att ha 50 meter från evenemanget om nu Bernt ska blåsa i tvärflöjten och han kanske behöver mycket gin i innan han börjar, så att det är inte så långt jag behöver släpa dig hem i sådana fall eller dra dig i en skottkärra, så att det är bara 50 meter, det klarar jag av. Ja, det var lite fint sagt av dig. Ja, så att det går in där på Trollhättans Rock Citys Facebook eller hemsida, så kommer ni se att de har en deal med ett hotell där också, så att man får lite rabatt om man nämner att man ska till Trollhättan Rock City. Så att det blir roligt. Ja. Och det man ska tänka framförallt tycker jag på, att det här är ju, man kanske säger, ja men jag har hört Alex förut. Nej, ja, men, inte den här. Jo, men lyssna här nu, så här är ju för. Ronny har jag ju läst och hört podden. Jimmy och Sofie har jag hört också. Henrik, är han så jävla bra på trummorna? Han kanske bara låter så där. Det här är ingenting för. Och vad har säljarna att sälja? Det är ju bara gammalt skit till ockerpriser och sånt här. Då säger jag så här, ja, du behöver inte komma för det, men det finns ju en gemenskap. Kom för gemenskapens skull. Sitt inte där hemma och tjura och säg det finns någon att prata Kiss med. Här kan du prata Kiss från 14.00 tills butiken stänger. Och det är väl någon gång efter midnatt någon gång så här. Så att du kan prata Kiss, och det man ska ha väldigt rakt för sig här, det är det att Kiss-människorna är väldigt lätta att umgås med. De är väldigt öppna, och det har jag haft erfarenhet när jag varit på vissa konserter. Och då säger jag, ja men du känner ju mycket Kiss. Nej, jag har varit på Kiss-evenemang där jag inte känner folk, men det är väldigt lätt att få kontakt. Jag har varit på Rammstein-evenemang där det är skitsvårt att komma in någon och börja prata när man inte känner någon. Ja. Och samma med några andra grupper, så att Kiss-folk är väldigt öppna av sig och det är lätt att få kontakt. Och har du ingen att börja prata med, kom fram till Bernt och mig, så kommer vi introducera dig till jävligt många människor, så kommer du tycka, nu fick jag inte i huvudet, nu vart det för mycket. Så att så att gnäll inte, upp ur soffan, åk iväg till Trollhättan Rock City och titta, upplev. Sluta gnäll, det händer ingenting, sluta tjura. Det är en uppmaning, för jag börjar bli trött på det här. Det händer ingenting. Fan, ska det vara någon jävla föreställning på deras bakgård eller hemma hos dem nu för tiden? Man måste engagera sig lite också. Så det kan vi också göra, vi kan ju åka hem. Ja, vi kan åka hem, men då har vi ju ett syfte med det. Men det här är ju,
Man måste engagera sig för att få någonting. Och desto mer du bjuder på dig själv, desto mer får du tillbaka. Men jag tänkte på en grej. Om man nu tycker att nej, jag vill inte åka till Trollhättan, jag har träffat alla de här, jag har alla saker. Men det man gör, då anordnar man en egen kissfest och så bjuder man in folk till den. Då blir det ju bra. Ja, men säg att du bor i Uskulsrud till exempel. Ja, och då berättar då kan man du liksom ändå. Har du tur så kanske det kommer någon, eller så tänker de samma sak. Usch vad långt att åka, det här var ju ingen roligt. Nej. Det var inte mycket att titta på. Ja. Och ifall vi får åka med någon på någon moped eller någonting sånt, då kanske, jag säger inte att vi drar folk, det säger inte jag, utan då får vi ta till någon sån här Bergdal eller Tegner eller Holmstedt eller vad det nu heter. Men 13 september var en stor grej i alla fall. Det är en stort datum om man får säga. Ja, så. Absolut. Ja. Mm. Men då har man ju 2 veckor och de som inte kan komma kan inte komma. Det kanske finns en orsak. Så att det är inte det att man ska tvinga, men de som sitter och tvekar, det är de jag är på. Tveka inte. Men en variant skulle ju vara, nu sitter jag och tänker högt här. Tänk så här, att man tycker att det här verkar vara en bra grej. Men av skäl som är outgrundliga och som man inte kan förstå varför, så kan det ju faktiskt vara så att man ändå vill stötta deras evenemang. Tänk man köper en biljett och så kommer man inte, det är en variant också. Ja, det kan man göra, stötta evenemang. Det är ett bra sätt också, att man stöttar ett evenemang för att det är ett kissevenemang. Så att köp en biljett, men du behöver inte komma bara för det. Men man kan stötta i alla fall, som du säger. Ja, och det är lite det som jag tänker på, för att det som jag alltid hör utav de som har eller tänker anordna evenemang, det handlar om hur ska vi få det här att gå ihop? Kommer det tillräckligt många? Och jag brukar säga det, att om du anordnar det så kommer de. Det är lite grann som den där filmen som fanns förut. If you build it, they will come. Ja. Och jag menar, det finns ju någon här i samma rum som mig, nästan i alla fall. Som också har suttit så där och när han ska arrangera arrangemang. Det har varit. Och vågar man inte så vinner man ingenting. Och ibland blir det bra, ibland blir det lite halvt och sånt här, men det blir minnesvärt. Det är i alla fall det som är det viktiga. Det blir minnesvärt och sånt här. Men då går vi vidare från det då. Från Trollhättan. Vad är nästa grej då? Då har man 2 veckor på sig och liksom hämta sig. För sen ska man åka till Örebro. Vad är det för något där då? Jo, förstår du. Det finns ett ställe som heter, och det här förstår inte jag riktigt. Jag tror att det heter Mejeriet eller Makeriet heter det. Makeriet. Ja. Okej. Vad man makar där vet jag inte. Men dit så kommer Dressed to Thriss. Men vad är Makeriet någonstans då? Det ligger i Örebro någonstans. Okej, vi är där ute i Sverige nu. Örebro. Och det är de är väldigt fördelade alla de här kissevenemangen. Så att man kan inte säga att det inte händer någonting i närheten utav det jag var. För alla får någonting. Och Dressed to Kiss, inte Dressed to Kiss. Och det finns ju det finns flera svenska coverband. Men det här är ju de 2 som just nu är mest så de här ska inte förväxlas med Dressed to Thrill och Dressed to Kiss. Det är 2 olika då? Ja. För jag tror jag har förväxlat de här ihop och trott att det är samma grej. Men det hade varit kul ifall de byter medlemmar med varandra. Som till exempel säger att Peter Criss är sjuk då i Dressed to Kiss. Vad har de för show då? För jag har aldrig sett det. Vad har de för typisk show? Är det... Är det fullt spektakel med kläder, logga och alltihopa? Man är inne på Alive-kläderna här också. Men de var i Stockholm för inte så länge sedan. Men eftersom de spelar så pass sent, och det är inte att jag är trött, jo det är också. Men ja, det var den här dagen det regnade här, det var tråkigt väder, just det. Ja. Men går man in på Dressed to Kiss hemsida så finns det lite bilder från det här evenemanget, så får man se liksom vad det kan vara.
hänger man i närheten så är det klart man ska åka till Örebro. Till Örebro, ja. Det ska man göra, för det är lite Kiss ändå. Ja. Vad händer sen då? Jo, sen förstår du Marco. Sen så måste vi göra ett litet hopp i saker och ting. För vi skulle köra kronologiskt. Sen så har vi två vänner är de väl? Bekanta. Ja, du menar Jörgen Holmstedt och Anders Tegner, ja. Men vad ska de göra, de här gubbarna då? Nej, men de är inte kloka. Det var bara vi har förstått. För vi hade ju en liten podd i våras uppe ifrån Umeå. Ja, det ljudet var lite knasigt och sånt här. Men det var ju så här förhandspremiär där, ja. Ja. För de ville ju liksom se om ballongen lyfter, och det gjorde den tydligen. Och inte så lite heller. Så att nu har man till och med gjort som så att man ger sig på de här lite, förlåt nu alla som bor i de här städerna, men lite mindre städer, så som Surahammar den 16. Det är väl inga mindre städer? Har du varit i Surahammar? Nej. Du ska vara försiktig, annars får du en hammare i huvudet där nästa gång du är där, om du håller på sådär. Så att det är ju en turné de ska ut på i alla fall. Ja. Fast du har ju rätt i en sak. Ja. Inte så långt därifrån så tillverkade man ju verktyg ganska långt in i. Fast det var Hallstahammar. Okej. Hallstahammar, Surahammar. Men jag ser här på listan, du har inte missat några datum egentligen. Pågår inte den där turnén lite längre? Jo. Skulle de inte ner till Göteborg och sånt här? För att du har ju med Surahammar, Borlänge, Helsingborg, Torslanda, Avesta, Karlstad, Örebro och Stockholm. Ja, men det är som så här, jag fyller år den 31 oktober. Då tar hela världen slut. Den kommer att upphöra och existera. Varför var du tvungen att säga att du fyller år? Vill du att de ska hylla dig från scen nu är plötsligt? Eller? Nej. Ska Anders säga, där är mannen jag har samma p-rulle-intresse för som jag? Undrar om du kommer spara eller ska han säga det här, där är mannen som är intresserad av p-rulle, men han vet inte vem Ginger Lynn är. Eller så kan han säga, det här är mannen som jag skrev många bokstäver med en gång för väldigt länge sedan. Ja, det är lätt bättre. Vi kör på den. Och då kommer Jörgen säga, vi har också haft gemensamma intressen. Vi har kämpat om att ha den bästa fanclubstidningen. Och så säger Jörgen, men jag vann. Alltså han, inte jag. För hans var snyggare, hans var bättre. Ja, det blir jättebra. Nej, men så jag tänkte att... Men den blir ju rätt så rolig, för de ska ju prata om sin tid i Okej och om tidningens Okejs. Det är från början till slut, kan jag tänka, för de var väl med... Jag vet inte, de var väl inte riktigt med till slut. Jörgen var inte det. Jag tror inte det var Anders heller. Anders var med. Men han var med en bit in på 90-talet i alla fall. Nej, Anders var faktiskt, om jag minns rätt nu, så var det som så att Okej flyttade från Stockholm till Helsingborg. Spännande stad också. Och det var 2005 eller 2006. Där kan Anders få rätta mig i showen sen. Skyll på mig bara. För då flyttade man till Helsingborg. Och Anders tyckte att det var ju väldigt konstigt att man gör det, därför att allt inom musik händer i Stockholm. Det händer ju inte i Helsingborg direkt. Men de hade nog skäl till det i alla fall. Okay. Och då släppte han det. Men om man säger så här kort, de kommer ju prata om de intressanta åren egentligen. Ja. Jag kan ju säga att jag har ju hjälpt dem med introfilmen som är väldigt pampig. Har du gjort den, så är den ju pampig. Så Anders hade så roliga, så det ska vara crescendo, det ska vara det och det. Så att den blir väldigt bra, och de har roliga klipp, och de kommer ju prata om alla de här läskiga grejerna med, eller läskiga Lili och Susie, de här extrema Bahamas-resorna säkert, och samtidigt som de kommer prata om W.A.S.P., Kiss-historier, andra artister som de har varit med. För de har ju varit med om så himla mycket, de här killarna båda två. Så att det kommer bli en häftig historia, kan jag tänka. En rolig upplevelse. Någon gång i höst sen, Marco, så ska vi prata om en av medlemmarna i
det här köttätarbandet som du är så himla förtjust i. För de hade en kille med tidigt som har väldigt speciella kopplingar till Kiss under en väldigt, väldigt tidig period. Och det är inte JJ French jag pratar om, för det är ett annat band. Ja, det är Twisted Sister. Vad har du hittat? Har du hittat någon helt plötsligt? Jag har hittat, vad fan heter Conny? Ken Fox eller något i den stilen. Jaha, okej, ja. Och han vill du prata med? Ja, han hade mycket spännande grejer. Jaha, okej, då får du väl ta med honom i podden här. Så att, här sitter du och läcker hemliga grejer som inte jag visste ens en gång om att du har rotat någonting. Jag tror inte du har nämnt det där ens en gång. Så att du var tvungen att visa att jag gör också någonting här. Va? Ja, men det är ju så här att Marko Rovinen är producent. Ja, det fick jag höra på den här 200-grejen här nu. Så nu drar vi ner på de här hyllningarna här nu. Nu drar vi ner. Nu ska vi jobba hårt igen. Och Marko blir så generad när man berömmer honom. Nej, för jag tycker beröm ska komma från hjärtat. Och man behöver inte hålla på och sliska för mig, för det är inte det som är det viktiga. För min del, att jag vet när någonting är ärligt och kommer från hjärtat istället. Det är det viktiga. Allting jag säger till dig kommer från hjärtat. Ja, det säger du alltid. Så att det är det. Men vad händer sen? Är det någonting mer sen i föreställningen? Nej, men jag tänkte så här. Att vi rafsar igenom de här datumen och platserna så att folk kan anteckna. Surahammar har vi gjort. Det var 16 oktober på Folkan. 17 oktober i Borlänge. Och du är tillbaka där. Borlänge tycker jag är coolt. På någonting som heter Galaxen. 23 oktober, vilket är helgen efter, Helsingborg. Och nu kommer Alex Bergdahl att känna igen sig. För de ska hänga på The Tivoli. Då kommer han nog vara där och titta. 24, och det här förvånar mig lite grann, men det här är inte min sak att lägga mig i. 24 oktober så åker man till Torslanda. Inte Göteborg, Torslanda. Och på någonting... Inte det är väldigt nära Göteborg, Torslanda? Jo, men Torslanda är bara så här stenkast ifrån, man kan kasta sten på det. Man hade en flygplats där förut. Tror jag. Ja, just det hade man, Torslanda. Just det finns en bok om det. Okej. Ja. Jag kom på det. Det är en väldigt vanlig bok i min butik. Den säljs inte för dyra pengar. Okej. I Kisspodden Let Me Know så ska vi prata om Torslanda-boken som alla har. Det är fan. Ja, alla har den. Ja. Dagen efter så åker de till Avesta till någonting som heter Kulturgaraget. Okej. Sen gör de ett litet minihopp till den 29. Ja, de vilar några dagar där också, laddar upp batterierna. Och då ska de till Karlstad, till Nöjesfabriken. 30 i Örebro på någonting som heter Frimis. Och sen så ger de sig på den största utmaningen av dem allihopa. Den 31 oktober i Stockholm på Södra Teatern. Och där är det stort. Är det stort? Sparks har sålt ut. Vad bra. Och jag påminde Anders där, jag står på listan här nu tillsammans med Bernt och Roger här nu så vi kan komma och titta på föreställningen. Ja, det är inga problem. Så att nu, hör du det Jörgen, glöm inte bort det för då blir jag sur och lägger buggar i filmerna. Det står helt plötsligt fuck you på filmen mitt i det hela. Nej, men det kan förstå namn. Istället för Jörgen så står det våra namn. Så skulle jag aldrig göra. Jag är inte en sån människa faktiskt. Så att men det skulle det vara ordnat och klart i alla fall. Så den där föreställningen ser jag fram emot faktiskt. Ja, nej men jag tycker det är häftigt att de faktiskt ger sig på Södra Teater. För det är stort som fan där inne. Ja. Men det borde inte vara något problem för 80- och 90-talets det har ju påverkat många människor. Det pratar man om så vet alla vad det är för någonting. Och antingen var det mer från början på som man läste de här första små numren. Ja. Men är det slut på evenemang nu? Nej, jag tänkte fråga om du ville prata om den 6 december 2025. Oj, då ska jag på föreläsning. Jag frågade Aj om Aj visste någonting om det här. Nej, för de är ju inte på sociala medier de här männen. De tycker inte om det, de vill inte göda de människorna och de onda krafterna. Så att men de lyckades ju sälja slut på det där ändå. Ja, fort gick det också. Ja, fort gick det också och
det Elder och Alex säger ju i Peter Criss-podd, han pratar lite om den, att den kommer vara i 2 akter, hans föreläsning, med unika grejer som aldrig har nämnts och dissekerats och diskuterats. Sen skulle det vara, efter det så är det ett band som ska spela hela albumet. Okay. Live. Ja, det är inte det här gänget som... Jag vet inte vilket band, för det står ingenstans riktigt, för det är lite hemligt har jag förstått. Men för min del så... Det blir ju att plåga mitt inre nej mot det här albumet. Så den ska malas och försöka övertyga mig. Men jag är intresserad och fascinerad utav historien. Sen vad jag tycker om musiken sen. Det kanske händer någonting och jag kommer kanske en tår i ögat och tycker sen att det var ju inte så dåligt det här. Alltså innan vi började göra poddar tillsammans så intervjuade jag en kille som hade gjort en egen tolkning på The Elder. Och sen finns det en Frankenstein-version. Det kan man göra en podd om, Frankenstein-versionerna. Ja, men jag förstår inte mig på de där versionerna. Den finns ju på LP från Kiss. Jag skulle göra om den för. Gör om den helt och hållet då. Som den här första som du pratar med, som gör någonting av det istället. Det tycker jag är inga så här mixa om. Det skiter jag blanka fan i. Det blir inte. Så den är ju slutsåld, föreläsningen. Den är totalt slutsåld. Men det de har nämnt är att det kan komma fler biljetter till själva konserten. För den är ju större, den lokalen, än vad det är 250 pers på föreläsning. I runda slängar. Så ryms det ju fler på Debaser. Vad hette den? Debaser Hornstrand? Är det där det skulle vara? Hornstull. Hornstull, ja. Men där har vi varit och tittat på Electric Boys och där gick det in lite folk. Där går det in rätt så mycket folk egentligen. Ja. Det är rätt så bra ställe, för det finns en restaurangdel och alltihopa där, och så att det är rätt så trevligt faktiskt. Det är coolt. Men det som jag vill lägga till för de nu så att säga som tror att det är jättekört, precis som du säger så kan det tillkomma biljetter, men mitt tips det är att bevaka evenemangets Facebook-sida. För att jag vet från tidigare tillfällen så är det alltid folk som blir sjuka. Ja, det händer. Eller blir andra prioriteringar. Ja. Och jag såg ju nu på den sista föreläsningen som man hade på Sita att det var jätteslutsåld, men ändå så fanns det luckor i salongen. Ja, för det händer ju att folk blir sjuka som du säger, och då finns det ju luckor så att man kan hänga där och titta om man kommer in, för att har du tur så kommer du in. Men hade han inte genrep på den här som jag tror att du har missat, för att han hade genrep på Bio Rio i den här som går på Bio Rio, den äldreföreläsningen i, var det Gävle eller Uppsala? Det står inte på hans hemsida. Jag tyckte det var viktigt att bara ha med sånt. Aha, för att jag för mig att han nämnde någonting om det, att det fanns. Ja. Eller var det den här Troll Alive-grej? Jag tror han har nämnt om äldre också, att det är en så här lite lättare variant av det, inte den tunga. Jag kan ha fel, att jag missförstått och sånt där. Men man kan lyssna på Peter Criss-podden så får man svaret där också. För vi pratar lite lätt om dem där. Ja. Jag tyckte att det var viktigt att bara ha med information som jag kunde verifiera. Ja, men det är bra. Men det blir ju spännande dagar där. Det är en spännande dag hela den 6 december där. Ja. Det brukar vara bra, men det är mycket folk man känner, man träffar där, och det är alltid trevligt. Och vi kommer väl ta en pulsen på det, för det försöker vi göra på alla de här evenemangen vi har möjlighet att delta på. Och så tar vi alltid med, och så går Bernt där runt och stör folk och alldeles till sig i byxorna. Och jag har ju hört att om man inte vill prata med mig så finns det alltid andra människor som hjälper till så att man blir pratbar. Vem är det?
Jag vill minnas att vid något tillfälle så var det någon som inte ville bli intervjuad och då kom Alex Bergdahl där och sa att du ska bli intervjuad. Ja, du ska bli intervjuad. Ja, men det är bra det att det finns sådana. Men var det alla evenemang i Sverige det? Det här är alla evenemang till hösten. De här pojkarna som ska prata om 80- och 90-talet, de kommer fortsätta under senare delen av hösten och vintern. Men nu valde jag att bara ha med till den sista. För det var det jag tänkte att jag tyckte det saknades någonting. Men du har det här hösten-grejen och den som gnäller att det inte finns någonting med kissanknytning har ju helt fel. Det finns ju hur mycket grejer. Och Kiss kommer nämnas på föreläsningen. För det frågar de oss. Är det viktigt? Ja, det är jätteviktigt. Och de tyckte själva också att det är en stor del. Och vi vet ju, både Anders och Jörgen älskar ju Kiss också. Han har ju pussat på Dress to Kill, Jörgen Holmstedt, och sagt att den är så himla bra. Ja, så att han är en god gubbe det där, jag tycker. Han är riktig, och Anders också. Det är fina gubbar det där. Med gott hjärta och alltid sånt där. Så det värmer mig när man själv, och de är så engagerade. Nu bombar han ju nätet här lite då och då med sina grejer och Finn Lisse hit. De är så bra. Och de är bra. Det är inget fel på Finn Lisse. Det är fin musik. Jag har en liten fråga till dig. Den är inte förberedd, men ni vet hur det är. Ibland så får jag bara feeling och måste fråga. Men vad ska du fråga då? Och det kan vara så här att om Marco tycker att det här var obehagligt, då klipper han bort det. Nej, aldrig. Ställ frågan. Ja. Jo, för inte så länge sedan så firade vi 200 avsnitt utav den här Checka-podden. Ja. Och vi pratade kanske inte så där jättemycket om hur det kändes för dig, Marco. Hur känns det så här att ha slitit och slavat och klippt och lärt dig och sparat på grejer och ordning och reda och struktur och allt sånt där. Har du överlevt allt det här eller känns det tungt så att det är därför som du nu måste ta en paus och låta 4 andra ta över i en månad? Eller hur hänger allting ihop? Hur mår du framförallt? Och hur känns försöker du skapa något som inte existerar här nu? Att jag ska ha någon ångest? Bernt, jag är inte i garderoben och jag jobbar ständigt och jämt, och så länge jag tycker det är roligt så jobbar jag. Den dagen inte jag tycker det är roligt, då stänger jag butiken. Och då får du klippa själv och då får du sitta själv där alltihopa. Så att så länge det är roligt och det har tänt en låga det här och jag får vara kreativ och sånt här. Och det märkte du väl hur snabbt jag var kreativ. Vi pratade om Bernt Månssons återkomst med Bernt-journalen. Ja, och du fick en sån fin hybristext där. En man som läste att Bernt kommer tillbaka från himlen. Demonen har landat och allt möjligt. Så jag tyckte det var så bra. Det här är Marco ett nötskal. Han gör saker och sen är det bara för mig att följa med på den här resan. Det finns så mycket som jag har sagt nej därför till. Att vi hade ett samtal igår där du smög in att jag vill nog göra Bernt-journalen igen. Det fanns ju önskemål. Ja, det har ju väl jag också förstått att det var önskemål och sånt här. Men du vågar inte säga rakt, jag vill göra Bernt-journal. Nej, det ska dras ut och det ska vara bummel och det ska vara in i garderoben, ut från garderoben lite så här dramatiskt och alltihopa. Det var väldigt svårt att säga rakt så här. Jag vill göra Bernt-journalen. Det skulle inte du klara av. Nej, men det var ju faktiskt som så här att jaha, nu kommer en bortförklaring igen. Jaha, okay. Nej, men ibland så sitter jag och tänker på det här. Att vi har liksom gått ifrån att vara en helt ny podd, vlogg, vad fan det nu heter. Ja, det är en podd. Det är podd fast det är på YouTube. Det är en podd. Ja. Och sen vad som har hänt är att vi sitter ibland och tittar på tittarsiffror. Inte för att det är inte det som är viktigt, men det är intressant. Och så tittar man där och så tänker man, var kommer alla tittare ifrån? Och de blir bara fler och fler och fler och fler. Vilket då tyder på att vi gör någonting rätt.
Men så har jag haft det här lilla sorgebarnet, det här som, vad ska man säga, det började med för en 5-6 år sedan, nämligen de här Bandprata Kiss på söndagarna. Som det är lite som så här när man har barn. Och Bandprata Kiss på söndagarna är ett litet barn som jag är skyldig till och som i sin tur bygger på söndagstelefonsvararna. Varför säger du inte det du vill säga, att du älskar nyheter? Jag är väldigt förtjust i att kunna... Ja, du älskar den biten, du älskar nyheter. Jag har aldrig hört någon vara så arg på när vi andra säger att vi hittar på topplistor ska vara det som är aktuellt man lyssnar på. Du har dina strikta böjelser och dina strikta regler. Så att, säg bara som det, du älskar nyheter. Jag är inte den som stoppar dig och då får du göra dina nyheter. Men konceptet kommer vara annorlunda. Bernt gör sina nyheter, vi ska inte blanda oss in i det. Han sitter själv och muttrar och vrider sig och det ska se seriöst ut. Han kommer vara jättetorrbollaktig när han ska prata nyheterna där. För det ska vara, jag sa till honom, det ska se ut som Rapport. Varenda liten grej är jätteseriös och sånt här. Och så sa Bernt... Med papper från förr, man hade den här bunten som man... Ja, eller om du sitter med en padda som man gör nu för tiden. Det kan man också göra. Ja, det är modernt. Då hade du den här, men hur ska vi göra med det här? Vi hade de här diskussionerna. Ja, men då hittar vi på ett program till som heter Bernjournalen Eftersnack. När det är ett ämne som Bernt vill vädra lite. Och då får vi se hur vi gör. Jag kommer vara med om vi bjuder in någon extra i panelen och sånt här. Och så dissekerar vi något ämne som Bernt tycker att det här måste man prata lite mer om. Och det kommer ju komma sådana ämnen. För att vi har inget sånt programserie i vårt koncept överhuvudtaget längre. Där vi pratar riktigt det som är aktuellt nu. Kiss FAQ har ju det i sina livesändningar på lördagar där de är aktuella och pratar om aktuella ämnen som har hänt i veckan och vi har inte det. Så det här passar jättebra. Att Bernt kommer ut ur garderoben och han ser ut som på en propagandaaffisch för ryssarna. Nu, fast han ser blå ut, han är lite moderat där nästan. Och pekar mot handen mot österut. Så här, dit ska vi föra, det ska vi ta över. Så att det kommer bli riktigt bra. Så att vi har ett koncept redan hur det ska vara. Jag har förberett med lite grejer runt omkring och sånt här. Så att vi ska nog få till det till ett bra sätt i sådana fall. Och det kommer bli, och det viktiga är att det kommer ju också bli som ett hur ska man säga, det kommer bli ett kompletterande program till våra vanliga program. Så att de dyker upp när Bernt tycker att det har hänt någonting, då dyker den upp. Då kommer han gubben ur lådan att nu är det dags att lyssna. Nu är det viktiga grejer. För att det som fick mig att tvivla kan jag säga. Det är ju som så, man har ju magkänsla för vad man tror på. Och jag har ju trott mycket på telegramnyheter i alla år. Men sen det fascinerande var att när vi testade det här formatet i Let Me Know-podden så den ballongen, den steg inte. Men om vi säger så här, ljudpoddarna de gick bra, men det kan ju vara också att vi kanske har tolkat siffrorna fel för att det här är i brytpunkten mellan videopodd och den andra typen av podd. Och nu har det ju blivit så att videopodden har mer tittare när det är visuellt än ljudpodden. Men ljudpodden tappade många som gick över till videopodden. Men nu har ljudpodden ökat igen så det kan vara det som har spökat att det var det här mellanskiftet. För tittar jag på liknande avsnitt däremellan, visst de var lite högre på ljudpodden än vad Bernjournalen var, men Bernjournalen var inte riktigt lika hög och det var lite för mycket arbete också på de Bernjournalen vi gjorde. Så att vi arbetar om konceptet så att det blir mer som en rapport i kortformat där Bernt säger sina telegramnyheter och har sina smattrande maskiner. För han älskar det där. Du älskar att berätta nyheter så att det där är perfekt för dig. Ja, det där är perfekt för dig så att det är inga problem. Så att Bernt kommer
blir briljant. Men ska vi avsluta och prata med bara kort om det som händer i Vegas? Händer det något i Vegas? Det vet jag inget om. Ja, den här stormningen tappade ju fart och så vart det ju en båt helt plötsligt. Då vart det Kiss Cruise utav det hela och ja, det har ju inte hänt någonting mer än att startställningen är väl att det heter Kiss Cruise Land and Locked in Vegas. Och så har Kisstorms Vegas-loggan har ju hamnat lite längre ner och det är 3 crazy nights i Vegas i Virgin Hotels och Kiss Vacation och alltihopa. Man startar en ny sida som heter kisscruisevegas.com. Paul och Gene går ut med ett snack och säger varför man ska gå dit. Kiss Cruise 12, landlocked in Vegas. That's right. November 14 to 16. Right. And the cool thing is, you don't need a ship. We've got everything that you get on a Kiss Cruise. We've got other bands playing. We're doing a full set with Gene, me, Tommy. We'll be playing all the songs you want to hear. We got all the kinds of competitions and contests and camaraderie and people from 33 countries. Yeah, come on. Kiss Cruise 12, landlocked in Vegas. You wanted the best, you got it. Och vi ser lite artister. Det är ju jättetrevligt. Det enda jag inte förstår i den marknadsföringen för att varför gick man inte all in från början? Det är en fråga som man skulle vilja veta utav de som är engagerade. Varför hade man inte med Paul och Gene på skeppet från början i sådana fall? Och varför var man så himla diffus? För man hade ju... Jag tror att det är väl det som egentligen är problemet, att man var lite för diffus i första fallet. Man sålde ju alla dyra biljetter för att det var mycket godis på dem då. Och sen vart de här standardbiljetterna vart mycket kvar. För att det är de som ska se till att det går runt. Det är fortfarande standardbiljetterna. Vi har ju haft dels nästan en hel podd om det som hette Kisstorms Vegas. Så att vad vi har tyckt och känt och sådär, det har vi ju luftat redan där. Men det finns ju en grej nu som de har lagt till som jag tycker är spektakulär, som faktiskt kanske skulle få oss att åka. Sminka dig som Kiss. Det är det nya. Ja. Det var väl inget det är mer spännande. De skulle väl göra en lite elektrisk show och lite akustiskt. Och det är fortfarande Erik Singer har inte skrivit på någonting och han kommer säkert vara där eller han tappat intresset, jag vet inte. Men ska vi dra upp vilka som kommer göra specialperformance? Det är Bruce Kulick, Percy. Ska han bara... Vänta, tror du att han ska vara överallt? Det känns som det. Fast det kan få spekulera. Man gör hela festivalen på Bruce. Nej, det kan jag inte tänka. Men han gör väl vissa uppträdanden där. Men sen är det Percy och det är Martini performing the music of Rat. Ja, det var ju okej. Den där var lite härligt omskrivet. Rat är ju då om inte jag minns fel, inte ett kanadensiskt... Nej, det är ett amerikanskt. De är amerikanska. Från strippen. Från tidigt 80-tal. De hade på platser från som strippen. Konkurrerade med Motley Crue, Quiet Riot. Vilka var det mer? Docken, allihopa. De är från samma era. Så att de var ju stora, jättestora. Var mycket. Sen har det blivit ett band som har så mycket infekterade bandmedlemmar som inte gillar varandra hit och dit och de kommer ihop ibland och sen är de vänner helt plötsligt och allt möjligt och sen är det någon trummisen som äger namnet till Rat på något konstigt sätt som jag inte förstår mig på för att han har aldrig skrivit någonting i Rat.
Så att, hur det där är jättekonstig historia. Men sen är det Sebastian Bach, Quiet Riot, Black and Blue with special guest appearance by Tommy Thayer. Ja, där kom det en in. Får jag fråga dig en sak? Quiet Riot, hur har du det med medlemmar i Quiet Riot? Den som är... Om han är kvar fortfarande så är det basisten. Okay. För det är lite svårt. Trummisen är död, sångaren är död. Originalgitarristen finns, men han är nog inte med på det här skeppet. Han spelar med The Winger, har jag för mig nu för tiden. Okay. Så att det har hänt saker där, men det här till exempel, Quiet Riot är så där tycker jag. De gör sina låtar, men det finns ju inte så mycket att hurra för egentligen. Black and Blue, ja, Tommy Thayer återförenas lite där med, han är inte med i hela showen, och hur intressant är det egentligen? Ja, inte ett dugg om inte Tommy Thayer hade joinat det där. Sen finns det ett band som heter Quarantine. Ja, karantän. Vad det är för något? Mr. Speed är ett coverband. Kiss Nation, The Kiss Tribute Show. School of Rock, Craig Gass, DJ Noise. Jag vet vem han är. Det var ingen annan som visste. Jag har sett lite poddar och hört lite grann. Vem då? DJ Noise eller? Nej, han innan. Craig Gass. Han är Gene och Paul-imitatör. Ja, så är den där jävla pajasen. Ja, då vet jag vem det är. Då var det totalt ointressant. Okej, där strök det. Men sen har vi de här panelerna och Q&A. Det är Q&A vid Kiss. Det är alltid roligt. Då är det bandet Kiss. Då är det ju alla. Då borde ju Erik Singer vara där, för det står Q&A vid Kiss. Ja, men vilka är Kiss? Vill jag också. Ja, det är väl det som var när de steg av från New York-scenen där. Ja. Det är det som är Kiss. Doc McGee. Bob Ezrin. Den skulle jag kunna ge 500 spänn. Den skulle vara intressant. Bob Ezrin skulle vara kul. Doc McGee ger inte mycket, för Bob Ezrin skulle jag vilja höra. Jag tycker liksom att han är värd 500 spänn att gå och lyssna på, för det kan ju bli någonting kul. Och då så sa du att det kunde finnas någonting för dig hos honom också. Men vi har ju pratat om boxar. Tror du mig om jag hävdar att det kommer en Destroyer-box till? Ja, så du menar att de ska kravla fram en till? Tror du inte att han gör en The Elder-box istället då? En mytomspunnen The Elder-box som är lite mer så här att hardcore-fansen skulle kunna gå igång på det. Mer än att man tar fram en Destroyer-box till, för jag tror Destroyer har nog tömts rätt så bra. Ja, men tänk om man kan göra någonting. Var det han som var med på Revenge också? Det är Ezrin, ja. Vad sa du? Ja, det är Ezrin, 92. Ja, så då har du ju där också en stor grej. Men frågan är, Kiss-fansen kommer älska Revenge-boxen och Elder-boxen, men den är ju inte för några andra än för de som är hardcore-människor. Och jag skulle kunna tänka mig, för att Destroyer, nej, den boxen var rätt så bra. Jag vet inte om det finns så mycket mer att hämta där egentligen. Nej. Nu har jag ju... Jag tror inte det. Ja, nu är det här med tidsresor nu igen. För att den här... Men ska vi spekulera klart det där? Vi spekulerar inte någonting mer där. Det där får du spekulera i dina nyhetssändningar istället. Då. Det kommer jag göra. Det kan du vara säker på. Ja. Lynn Goldsmith är ju där också. En fotograf som har släppt den här en tjock silverbok. Jättetjock. Som jag tyckte bilderna var rätt så... Det var inga levande bilder, väldigt döda bilder tyckte jag. Så att det finns mycket bra, några bra bilder, men inte så. Men det skulle vara intressant att höra hur hon kom i kontakt med Kiss och fick så mycket jobb. Var det tack vare att Gene Simmons gillade henne eller? Ibland undrar jag. För att Lynn Goldsmith som fotograf vill jag minnas var väldigt, väldigt bra. Mycket bra bilder. Ja, hon är en duktig fotograf, men tittar du i den där boken så är det inte så att du skriker wow.
Och det har jag pratat med andra som har haft den här boken. Äger du själv boken? Nej, men jag har hållit i den och varje gång som jag har velat titta i den så kommer det någon och säger hur var det här då? Jaha, okej. Ja, men det vill bara titta. Jag måste titta i den. Ja. Men nej, så det är många som håller med mig att den är lite si och så på det sättet. Ja. Men sen kommer ju Bill Starkey och Jay Evans. Det är ju de som startade Kiss Army. Den hade varit rolig, men samtidigt de har ju varit och skvalpat i många poddar egentligen och berättat sin historia. Så jag vet inte om det kommer så mycket mer. Sen kommer det vara artistpaneler. Det är alla de här banden som uppträtt. De kommer sitta där och prata lite. De kanske bjuder upp några stycken på scen. Och där kan det ju bli lite oväntade för att jag hoppas då att de här som är där frågar mer om deras Kiss Connection och hur de såg på Kiss när de var yngre. Det skulle jag tycka var intressantare än att fråga Percy och DeMartini hur mår Ratt idag? För det är totalt ointressant och det är mer intressant att höra hur har Kiss påverkat det? Det skulle jag tycka. Så att jag hoppas att de... Ja. Sen har de en Q&A som heter The Future of Kiss. Visst är det spännande. Är det Pophouse som poppar upp där då? Det får vi se sen vad som kommer läcka härifrån och sånt här. Sen är det ju aktiviteter. Kiss karaoke, Kiss trivia, artist meet and greets. Kiss lookalike contest, det var den du var alldeles till. Jajamän. Och fotos vid Kiss memorabilia. Det får ingen bild med bandet. Det är det här jag tycker är lite spännande. Vad är det för memorabilia? Men nu har de i alla fall bekräftat att det är 2 Kiss Unmasked shows vid Gene Simmons, Paul Stanley, Tommy Thayer and special guest. Det är 2 shower i alla fall. Så det har utökats med en till och det tycker jag är väl positivt för de som åker dit tycker jag. För att, de fick då? Ja, det spelar ingen roll. Men vilka som är special guest spelar ingen roll. Bara det viktiga är att när det är sånt här evenemang att Kiss själva är på scen. För tar du bort Gene och Paul, ärligt talat hur många skulle åka dit för gemenskap och uppleva fanintresset? Nej, nej. Det här är ju lite grann så som vi startade dagens podd och det var liksom att fråga hur viktigt är det att få träffa sina kompisar i Las Vegas? Kan man tänka sig att träffa dem i Trollhättan för en promille av pengarna? Det får någon annan svara på. Ja, för att ärligt talat, du åker till Vegas för att uppleva Gene och Paul och Kiss-medlemmarna. Resten är som en bonus endast och tar du bort Gene och Paul och Kiss-medlemmar som Bruce och sånt där, det är inte mycket kvar. Och ärligt talat, Tom och Thayer och Black and Blue, det finns väl någon som tycker att det är spännande, men det var ju inte bra på skivan en gång på då när det begav sig. Och men du måste vara ärlig mot dig själv ibland också. Jag har ägt de skivorna. Det var väl inte så att jag skrek att shit, nu väntar jag på nästa Black and Blue-skiva. Nej, man måste vara lite ärlig mot sig själv också. Är det lite grann som när vi har gått igenom gamla för detta medlemmar av Kiss och vi har liksom desikerat deras plattor att vissa plattor skulle vi inte ha desikerat och vissa det kan man väl säga och Tommy Thayer kan väl nog komma i den serien att vi tar med det han har haft i Black and Blue att göra så vi kanske pratar om lite fler album i ett avsnitt i sådana fall då. På ett helt annat sätt än att spela låtar som det är en grupp. Så vi får se hur vi gör där så att det blir spännande. Men ska vi börja packa och åka iväg på semester? Jag när kommer den här, vi ska se när kommer den här ut egentligen? Andra väl? Jag är när den här är här då sitter jag vid poolkanten och dricker en kall superbock. Och njuter utav värmen och den kalla ölen och träffar föräldrarna och har grabbarna med mig också. Kanske gå ut ikväll, titta på ett Kiss-coverband. Jag tittar på någonting så att vi går inte in på vad vi tittar. Eller går ner till stranden och det är bara en upplevelse det också. Ja. Det kanske kommer någon fin tysk
äldre herre med Speedos, så är de ju extra duktiga på att gå med där i Portugal. Speedos badebyxor, så blir man chockad. Som Andreas sa en gång så här: är du säker på att han har Speedos på? För det syns ju fan inte om man har badbyxor på sig eller inte. Varför det inte gjorde det får man själv föreställa sig varför det inte gjorde det. Nej, så att det är skönt med lite semester och våra gäster tar över där. Så att vi får se, det kanske kommer en till sommarpodd. Jag måste fråga hur det ser ut på den. Annars är vi tillbaka sen efter den sista podden som var Johan Wallin, har jag för mig. Sista sommarpodden. Och den hasade jag upp rätt så bra på vår 200-föreställning. Men den är riktigt bra. Ja. Så att de som inte förstår Johan Wallin kanske kommer förstå honom bättre efter den. Varför det kan bli som det blir ibland. Och det är inte alltid meningen, men det blir som det blir. Det är inte lätt alltid. Nej, så att det... Men de andra poddarna väldigt, och Roger, han är som han brukar vara. Ja. Han drömmer sig bort och i kissbubblan och alltihop. Och det är Crazy Nights den här gången och det är riktigt intressant. Han har inte liksom bara tagit ett enda datum och så bara borrat sig ner i det. Nej. Han pratar om hela grejen där, albumet och lite vad som hände och sånt här och runt omkring, så, som man brukar göra. Och sen hade ju du din favorit där, Reggae Kiss. Riktigt intressant avsnitt, och han jobbar ju med studio, så det enda jag har lagt på det jobbet, så att ni inte tror att jag har klippt den där, det är det att jag har klippt in förspelet och efterspelet som är vår vignett och vårt avslutning, där Paul säger alltid att det här var en riktigt trevlig stund. Ja. Och då kommer ni förstå hur jävla skicklig David Fränberg är. Och varför han sitter ju i studio, så att jag tyckte det var redan roligt när han säger när han upptäckte Kiss. Och då hör du helt plötsligt den här vignetten från 10 000 kronors frågan. Just det. Då tyckte jag så här, bra David, du har förstått det här. Du har förstått hur det skulle klippas. Jag var jättenöjd. Bara höra det. Sen hörde inte jag på resten, för jag vill inte förstöra det för mig själv. Nej. Så att jag har bara klippt in början och slutet. Men det räckte att jag hörde det där början, att alla nivåer var bra och sånt här. Och jag hörde det här 10 000 kronors fråga. Det var så himla listigt. Ja, just. Så tonar den ut sådär. Så att, och han säger där och sen säger att hon såg ju inte så dålig ut hon heller. Så det var ju extra bra program då. Så att det kommer finnas mycket bra program. Och Magnus Reuterdahl, han går ju ut först utav alla där. Och risken är stor att 75% kommer du träffa ut de här personerna på Trollhättan Expo. Så att gå fram och säg hej till dem och tacka för ett bra program om ni tyckte att det var bra. Eller om ni tyckte det var dåligt, så säger att det där kunde du ha gjort bättre. Gör om, gör rätt. Om du vågar. Det är ju inte typiskt svenskt att våga gå och säga så. Nej, så att det är... nej, men jag tror så här att man kan väl säga på det här viset att när vi lanserar det här konceptet från allra första början, så var egentligen frågan, törs vi verkligen göra det här? Och får vi podden tillbaks efteråt? Det var vi väl inte oroliga för. Varför skulle jag göra mer dramatiskt än så, du Bernt? Vi var väl rätt så självsäkra, så här blir bra och det här kör vi på. Det är det viktiga. Ja, och sen förra året så gav vi frågan till Julian Gill, en av Mr. Kiss FAQ. För att vi tänkte att kan vi göra det på engelska? Törs vi det? Ja, och det är ett djupt ämne han pratar om. Och det är ju mycket också den boken som han ska släppa här nu. Så att det, och jag själv, jag trodde jag skulle få en lugn sommar här nu. Ja, jag var tvungen att köpa till mig en bättre ryggsäck, för jag måste ju ha med mig dator och fan lite hårddiskar och grejer. För att det är först och främst ska webbshoppen i Kiss Army Swedens hemsida ska sättas igång, så att alla kan bli medlemmar nu på det sättet som det är tänkt. Lite enklare sätt och på ett modernt sätt. Med lite modernare sätt där. Och samtidigt så blir det ju det att Destroyer ska börja jobbas på.
Och det blir lite annorlunda. Jag pratade med Niklas häromdagen om det, hur vi ska göra för att vi ska ju då jobba mot en engelsk publik då. Men vi kommer ha svensk, så att det är lite mer tänk, inte för min del, men för de andra är det ju mycket mer jobb på den biten. Och sen vad blir det mer? Ja, det blir ju vår planering utav poddar, och sen har ju jag fått Ace-boken då. Och de sa först att de inte var snabba, men sen började det hända grejer och då var det bara så här, fan vad de var snabba nu helt plötsligt då. Vad hände där nu då? De skulle ju sova och nu... Men de verkar ha fått liv i Ace igen, så då var det fart på alltihopa. Så det är lite mycket helt plötsligt, men det brukar ordna sig alltid. Så jag kommer ha med mig datorn och sitta och jobba, och behöver Bernt komma ut med någon nyhetsgrej så går det att ordna så att Bernt får ut sin panik med sina nyheter där. Min panikångest. Ja. Panikångestnyheter. Så att han inte går in i garderoben nu när vi har gjort den här trailern. Bernt kommer ut. Han lämnar garderoben. Och mer revolutionerande än någonsin. Den var bra, visst var den bra? Det var en jävla bra gubbe på att prata det där. Man måste kunna bjuda på sig själv, annars så... Ja, det är så. Så att vi tackar och önskar alla en glad sommar. Fortsättning på det fina, och vi hoppas att augusti blir otroligt fin. Det lär vi märka. Fast vissa börjar jobba redan då, men det har väl blivit att många har lite senare semester nu för tiden också. Kan vara. Ja, kan vara. Så att njut utav sommaren och klaga inte på värmen. Det kommer jävla kallt sen och regn och skit också. Så njut av värmen och ät jordgubbar och hallon och allt möjligt. Rabarberpaj. Oj. Inget av det här kommer ni få i slutet på oktober. Det enda ni får i slutet på oktober, det är att gå och titta på pojkarna, Anders och Jörgen. Det är det enda. Ja, det är det. Och sen i december så blir det den där äldreshowen då. Ja. Men det är då det. Jag är lite nervös inför den. Det är ju inte en skiva jag gillar. Herregud, hur ska jag klara av det där? Vet du vad? Det är bara att följa med. Jag tar det i handen och så går vi. Jag kommer ju vara där och jag är intresserad och lyssna på det. Man lär sig säkert någonting nytt. Men nu ska jag dra ner min studio här och packa ner studion som inte kommer vara här på ett tag här nu. Ja. Och de andra behöver ha några... Om nerpackningen? Nej, det blir det inte. Så att nu säger vi så, och så tackar vi. Ha det så bra. Hej då. Tänk Bernt att vi var så himla glada på att få gå på semester. Att vi glömde att vi hade ju en tävling som vi skulle ha en tävlingsfråga. Ja, men den frågan... Vi var så duktiga så vi berättade alla hemligheter i början på podden. Ja, vi sa i podden i början där att det kommer en fråga och reglerna och alltihopa, vad man kan vinna. Man kan vinna då biljetter till Kiss-kollektivet. Ja. Vad var det du sa? Två var. Man får vi har 4 biljetter att ge bort och vi ger bort dem i par om 2. Så att, par med 2, så att du som vinner, den ena av er som vinner får 2 biljetter och den andra får 2 biljetter. Och då kan du ju antingen ta med en kompis eller så. Ja, vem de vill. De tar med vem de vill där, så länge det kommer in. Men det är 18-årsgräns. Glöm inte bort det. Fråga kollektivet om man får ha med sig minderårig i vuxensällskap. Det får ni fråga kollektivet, för vi vet inte det. Nej. Annars, vad hade vi för regler? Du måste gå in och gilla kollektivets Facebook-sida. Japp. 1. Regel 2. Gilla Kiss Let Me Know Podcast Facebook-sida. Inte gruppen Encore, för där blir man bara medlem. Vår Facebook-sida, originalsidan. Där ska man gå in och gilla. Gilla i det här fina reportaget eller podden vi har gjort om evenemang. Gilla den också. Så det är 3 kriterier. Samt svara på den svåra frågan som kommer snart. Och motivera, om det är fler som har svarat likadant, varför du ska få uppleva den här upplevelsen med småväxta som står på scen och härjar och har sig och sjunger Kiss-låtar. Och ska vara väldigt bra. Så det kan bli en riktigt trevlig sensommarfest på kollektivet med Kiss-vänner och liknande som stojar och sjunger
Juice och Detroit Rock City och alltihopa i allsång. Så att det kan vara en skön avslutning på själva Marco, sommaren. ja. Säger du en sensommar eller en sensommar? Jaha, det var du var ordvitsig här nu. Ja, Men ska vi ta frågan då, som är den svåra? Vilken är frågan? Och frågan finns inte med. Jo, frågan finns med här. För man måste titta på podcasten för att kunna säga frågan. För det här lägger jag ut på vår fina Facebook-sida också. Så att alla kan vara med. Men du måste lyssna på podden för att kunna svara på frågan. Mm. Och frågan är: vad står alltid på Minikiss Rider? Vad står alltid där? Är det att de ska ha gula M&M's eller inte? Eller om de ska ha blåa M&M's eller vad det är? Det får ni lyssna på podden och förstå vad som alltid står på deras rider. Det är viktigt. Och ett stalltips är, om ni inte kommer ihåg. Lyssna på avsnittet. Lyssna på avsnittet. Ja. Så kom ihåg och ställ upp. Var med i tävlingen. 4 biljetter i parvis. Så att en vinner två stycken vinner 2 biljetter var. Så att man kan, fan vad komplicerat det var, 2 hit och dit. Så vi syns där. Bernt och jag och Roger kommer vara där. Så Bernt har pulsen. Vi kommer säkert vara på er som har vunnit. För vi vet vilka som har vunnit då. Ja, det gör vi då. Så att då kommer vi vara på er. Och vi kommer utannonsera vinnarna på något sätt. Och svaren på de här grejerna ska ni skicka in som meddelande till Let Me Know Podcast Facebook-sida. Där skickar ni meddelandet in då. Eller om ni tycker att det är svårt att hitta den så skickar ni den till mig och Marco Rovinen också. Och så ett meddelande. Och hittar man till dig då? Vad gör man då? Ja, då får man ta Bernt Månsson i sådana fall. Men jag är allmän profil. Så att det finns 3 chanser att hitta i sådana fall. Så att det är inga problem. Så lycka till där nu då. Med tävlingen. Och så hoppas jag att vi syns. Ja, vad var frågan igen, Bernt? Ja, vilken var frågan? Jo, frågan var helt enkelt, vad står det på deras rider? Och vad är en rider? Jo, det är den här listan på saker som måste uppfyllas för att de ska kunna komma och ställa sig på scenen. Ja. Annars kommer de inte. Nej. Så de vill ha minikoler, eller var det minikoler? Ja, det får ni lyssna på podden. Det var någonting i alla fall. Så här flygburkar. Mycket är de, 20 centiliter. Det passar ju bra egentligen, det är lite häftigt. Ja, nu börjar vi svamla här, nu stänger vi. Tack, ha det så bra, hej då! Hej då!